För idag avgörs tidszonernas framtid i EU. Då det ska röstas då om vi ska behålla våra nuvarande tidszoner eller om medlemsländerna själva ska förvälja om de antingen ska ha evig sommartid eller evig vintertid. Ja, det här ska vi diskutera nu med vår nästa gäst. Vi säger välkommen till Arne Loden som är sömnforskare vid Stressforskningsinstitutet. Välkommen. Tack. Har du sovit gott? Ja, så där. Man får ju, det blir tidigt uppstigande. Så ja, det kan ju medföra en liten stress. Ja, det är sant. Lite orolig sömn kanske. Det är ingen bra kombination, va? Nej. Men du som sömnforskare då, Arne, vad säger du om det här som EU nu ska, eller EU-länderna själva ska få bestämma om? Ja, det är ju spännande att se hur det går. Det är ju faktiskt många förespråkare för att vi ska permanenta sommartiden. Sen finns det ju olika uppfattningar om det här. Mm. För nordiska länder så är det ju kanske det medför större förändringar än för vad det gör för de som bor längre söderut. Mm. Ja, men precis. Om vi börjar med just evig sommartid. Vi har lite grafik också som kan förklara lite tydligare vad det faktiskt skulle innebära för oss i Sverige och i Norden. Kan du förklara den här? Om vi ser då solens upp- och nedgång. Eller den är kanske extremt otydlig. Ska jag förklara den? Ja, jag tänkte, om du kan. Ja, just det. Vad skulle det innebära för oss med evig sommartid? Ja, det är ju så att vi har ju prövat sommartiden under halvåret och det är ju bra resultat. Många, det är väldigt uppskattat och det gör ju att många lägger positiva värderingar kring sommartiden. Men vad vi inte har provat är ju då vad som händer på vintern när vi har sommartid. Och vad som händer är helt enkelt att solen går upp en timme senare. Och vi kan till exempel ta exemplet i Mälardalen där de flesta i Sverige bor. Att vi skulle då få 70 dagar då solen går upp efter klockan 9 på morgnarna under vinterhalvåret. 70 dagar. Vet ni hur det är idag? Nej, jag tänkte precis fråga. Hur många kan det vara idag? Solen går aldrig upp efter klockan 9. I Mälardalen. Så att vad vi tyvärr då har att se fram emot är ju de här mörka månaderna. Och ur biologisk synpunkt så är det lite olyckligt. Mm. Så det skulle egentligen betyda då att vi inte skulle se dagsljus i princip då? Nej, inte om man tänker sig våra... Ja, man går till skola och arbete så missar man ju den här möjligheten att få dagsljuset. Mm. Och dagsljus på månaderna är väldigt viktigt för oss för att vi ska bibehålla mental hälsa. Mm, just det. Men alltså, precis, för det påverkar oss då på något sätt då, såklart. Och även sömnen i sin tur påverkar säkert också. Ja, det är ju så att morgonljuset ställer ju sömnrytmen. Så att vi blir faktiskt morgonpigga av morgonljuset. Det betyder också att vi blir lite sömnigare till kvällen. Mm. Det här gör ju att vi går till sängs helt enkelt. Vi får en fullgod sömn. Men om vi inte får den här ljuspulsen på morgnarna, då kommer vi att bli mer kvällspigga och vi kommer få en förkortning av sömnen, troligtvis. Och det påverkar också faktiskt vårt humör och vi kommer att bli tröttare framförallt. Det är ju rätt allvarliga konsekvenser. Ja, om vi tycker att det är viktigt med vår så att säga, mentala hälsa så ska vi ju absolut inte gå över till permanenta sommartiden på vintern. Mm. Ja, man kan ju tycka så här på pappret att det spelar väl ingen roll en timme hit eller dit, men det gör ju det. Ja, verkligen. Jo, det har stor signifikant betydelse. Ja. Och motsatsen då, hur påverkar det oss? Att vi bibehåller normaltid eller vintertid, jo, det betyder då att vi får faktiskt lite mer chanser att få det här morgonljuset. Morgonljuset är ju det viktigaste ljuset under dagen, måste vi komma ihåg. Så att när vi går till våra arbeten, när vi går till skola, och då har vi möjlighet att tanka dagsljus. Och vi får ju också ökade möjligheter att göra det på jobbet, att få dagsljus också, om vi så att säga, välkomnar solen lite tidigare. Ja. Jag känner mig inte riktigt lika positivt inställd till evig sommartid som jag kanske gjorde innan. Nej. Tack så mycket, Arne, för att du kom hit och förklarade. Tack.